Hallå, hallå. Fredag igen, hörni. Från ett soligt Tumba. Vi är i full gång här på World of Classics. Vi har öppet tisdag till och med lördag. Varje vecka, ända fram till sista september. Och idag är det fredag, imorgon lördag har vi öppet då 11-15. Så då kan ni också passa på att besöka oss. Idag så har jag tänkt att presentera en skithäftig, relativt ovanlig Oldsmobile-produkt. Och det här är ju då en Oldsmobile 98 Cab 1960 års modell. Och de växer inte på trän, det vill jag lova, men de är skitsnygga de här. Den här bilen har gått tidigare i sitt liv i Montana, North Central Montana. Och Montana är ju en delstat som ligger väldigt, väldigt högt upp och har gott rykte för att man bevarar bilarna i ett bra skick. Man skulle nog säga att det är mer eller mindre Sveriges klimat, kanske något sånt i alla fall. Det är ju väldigt nära Kanada. Den här bilen då, det blåser lite som ni kanske kommer att höra på filmen idag, men vi får ha lite överseende med vädrets makter. Den här bilen, väldigt, väldigt snygg modell som sagt, och vi ska gå in och hoppa in direkt egentligen på utseendet och få se alla linjer och former på den. Så häng med så kör vi på en gång. Supersnygg front på alla sätt, och man har ju då... Här har vi de här ribborna som är då, bepryder hela framsidan, och ni ser det. Det är ett originalskick. Jag skulle vilja säga att det mesta på den här, väldigt mycket om inte annat, är i väldigt bra originalskick. Här är också en front bumper tag från UCLA. Det här tolkar det, är från 1964 november. Det här tolkar det som att det här är ifrån då UCLA, alltså universitetet i USA. Där man då, från början då, där den har gått på 60-talet. Och att det var någon typ av biljett man hade, eller någon typ av, för att få parkera då på UCLA, skulle jag gissa. Om ni ser då hela utseendet, jättesnygg, dubbla lyktor, dubbla strålkastare liggande. Supersnygg, stor, maffig bil. Nej, den är väldigt maffig. Vi ser vart vi har alla trådar för att öppna den här rackan. Här har vi det. Och det är pollensäsong, hörni. Det är pollen överallt. Allting som är svart, höll på att säga. Där ser man det som bäst i alla fall. Och ni ser här vilken fullmatad bil. Det är aircondition original. Det är styrservo, bromservo givetvis. Vi har även då elhissa. Det är elsoffa. Det är maxat när det är 98, tack vare att det var en lyxprodukt. Skinnklädsel då på cabben också. Det är en 394, maskinen är en 394 då på 315 hästar 1960 på 98. Och jag är rätt säker på att Super 88 hade samma, medan 88 då hade ett lägre motoralternativ. Men Super 88 och Oldsmobile 98 brukar dela på motoralternativ. Superklint, ser jättetrevligt ut hela maskinrummet. Så, bommar vi igen så går vi längs sidan på bilen, så får ni se en snygg linje med faktiskt jäkligt snygga matchande fälgar också i det här fallet. Kromade snygga fälgar som tåls att visas, för de är för jäkla läckra. Lång, lång linje på karossen. Hela bilen är väldigt lång. 98 är ju som bekant en väldigt lång modell. Lyxig. Och sen har vi då hela det här snygga listsystemet. Det här tycker jag är jättesnyggt med listen som går hela vägen från framskärm, hela vägen bak, och kommer bak, och kommer bak hela vägen. Så dörren, och sen så har man då på bakskärmen, ser ni också, så kommer listen här. Och sen så går den bak vid hjulhuset, det bakre hjulhuset. Där börjar den då svänga ner, precis som själva metallen gör bakskärmen. Och sen har vi där otroligt snygga 98-texten. Jättesnyggt. Bra, vi tittar lite närmare, hörni. Vi ska kika in i bilen också. Här har vi, titta vilken trevlig interiör som möter oss när vi går in. En snygg mörkblå med ljusblå inslag. Väldigt futuristisk inredning. Oldsmobile satsade rätt mycket på det här med future. Framförallt var det ju så på slutet av 50-talet, men även här så lever det kvar. Jag tycker en av de ballaste grejerna på hela bilen, det är faktiskt ratten. Kolla djupet på centrum, alltså på navet på ratten. Jag vet inte om det går att se om man filmar uppifrån. Där ser ni, det är väldigt, väldigt djupt in centrum, rattnavet då. Och så ser ni då snygg instrumentering. Med den här klassiska då, där mätaren fylls upp hela vägen.
hade en Volvo Duett faktiskt som hade att det fylldes på då mätaren hela vägen. Väldigt snyggt, aircondition, styrningen och AC-utblåsen har vi här. Och sen så är det då snyggt elklockan här borta och sen har vi även runda ornament bredvid. Och 98, kolla på den här snygga texten i det här insertet som är där ovanför handskfacket. Det är så snyggt på de här bilarna. Otroligt läckert. Jättefin inredning generellt, om vi filmar ut så ser ni också hur det ser ut. Jättesnyggt. Passar väldigt bra. Det är alltid kul när det händer, när det är en färgklick i bilarna. Och vi har också en härlig, eller inte bara en, jag har faktiskt två, men vi kan ta dem lite här borta. Jag vet inte vart vi har bäst ljus, men vi tar det här. Oldsmobile Operating Manual har jag till exempel på den här bilen och det är lite ballt för den här har en hel del dokumentation kvar. Och här är olika de här då. Operation in Foreign Countries till exempel. Fränt. Rekommenderar de då bränsle och så vidare. Och sen har man de olika styrningarna här för olika grejer och det är för att switcha, för att styra sin elsoffa, för radion, för alltihopa då, fläktar och så vidare. Väldigt, väldigt coolt. Det är bra med sådana böcker. Sen ska jag ta fram och visa och passa på att visa den här och det här är lite ballt. Owner Protection Policy. Och då har vi då originalboken. Den originalboken när man köpte bilen. Och här ser vi då chassinumret. Där, 405 på slutet, ja. Och när det då matchar. Det är häftigt när man får till det. När man vet att man står och håller i rätt bok till rätt bil. Det gillar jag. Det är ju extra original liksom. Så att det här är ballt. Och här är det gamla när man har rivit av, när man har servat dem då också. 1960. Det finns också någon typ av leverans service här. Vehicle identification och sen när den då första gången var i service där. Jäkligt häftigt. Otroligt coolt. Så det är kul när det är mycket, när det finns lite sådana originalprylar. Jag vet inte om jag nämnde det förut, men det är elhissar i alla fall. Och det är även elsoffa då, sexvägs elsoffa med styrning. Vi ska se om vi kan få upp bagaget också så vi kan titta där. Vi ska titta på bakdelen först och främst, såklart. Den får vi inte glömma. Och det är det här det händer. Det här är faktiskt också helt jäkla unikt. Om vi filmar helt rakt bakifrån så ser ni exakt hur den här bilens bakdel ser ut. Och det är det här som är det här extremt då, vad ska man säga, spaceship eller futuristiska. Om ni tittar på den linjen som den får här. Det vi står och tittar på är egentligen rakt bakifrån. Så har vi då en väldigt rak linje egentligen på bakluckan. Men här händer det grejer när det går ut på sidorna. Där bakljusen alltså går ut och bygger ut. Så att man har ju alltså en fena. Men den är helt sidställd. Så man har ju en fena rakt ut åt sidan på de här bilarna. Och det är, menar jag, jäkligt coolt och väldigt, väldigt unikt. Och de här bakljusen, om ni kommer närmare så ser ni, de är skitfräna. Väldigt futuristiska. Jag tycker de passar hur bra som helst. Och sen har vi då Oldsmobile-texten bak till. Och så ska vi kika hur det ser ut i bakluckan. Den är inte ens förberett och jag vet inte vad som möter oss. Men där har vi, ja titta där. Någon som har klätt det med filt. Väldigt smakfullt. Lite mörkt kanske nu när vi filmar, men vi gör vårt bästa. Jag har tyvärr ingen jack instructions. Det hade jag velat ha. För det brukar jag vilja visa upp. Men så blev det inte idag. Vi får leva utan helt enkelt. Vad ska vi göra? Hörrni, jag hoppas att ni mår bra allesammans. Och att ni får en toppenhelg. Så ses vi snart igen. Hej!